Jag kollar här inne. Kolla nu på honom. Kolla, behöver du inte se. Han är på av, han är på av. Kolla, han blir död. Han blir död av jaguaren. Nej, han jagar jaguaren. Ta den, snabbt ja, Niklas. Den där måste du ta nu. Om han attackerar så bara hoppar vi på honom. Ska jag bara klippa han nu? Han är på, jag tar, akta dig brorsan, jag backar över han. Akta, akta! Dog han? Nej! Hoppa in! Jag kan inte! Ah! Kör! Nej, han är vaken. Vad fan? Va? Nej. Vad fan händer? Vad är dina spira? Vad sa du, vännen? Vad är dina spira då? Jag var tvungen att kasta dem efter ett mord. Jag får med nu. Nej, men hallå, tyst! Va? Mörda väl för fan inte i... Vad har de mördat? Pratar ni om? Ja, men brorsan, alltså, du kan ju inte säga att vi mördar någon. Nej, det gjorde vi inte heller. Nej, alltså, men säger Per Albin sa något om en olyckshändelse, vad gäller det om? Var det Busse då? Nej, det var han som var måltavlan, men vi tog det vi fick. Henrik Klint. Nej, men... Förlåt. Sen har jag dödat någon på Bennis. Alltså jag kastade han i vattnet och idag han lever. Jag vet inte hur han lever! Slut. Men det här får ni inte säga till någon. Det här får verkligen inte komma ut, alltså. Vad är det komma ut? Varför skulle vi säga det till någon? Ni kanske kommer att kidnappa oss för att ni vill också försvara Bennis. Nej, varför ska vi försvara Bennis? Hur fan har rätt sett ut om vi är rätt och gillar ni Bennis? Nej, de Ja, då kan vi informera. Vi dödade Björn också för ett tag sedan. Nej, du kan inte säga så här! Vadå? De gillar inte dem. Nej, men... Vi kastade han... Nej, vad fan hände med han? Jag kommer inte ihåg. Vi tvingade han gå balansgång på en lada i Paleto. Och just det, balansgången i Paleto på ladan. Och så han bröt så nacken. Körde vi över med bilen. Ja. Vad är det för stön? Vad fan du är det? Du måste sluta stön, alltså du måste sluta. Nej, det är min diagnos. Du måste radera ut Tourette-systemet. Ja, men vad är det? Jag kan inte bara radera det, förstår du väl? Nej, men du kan inte bara hehehe. Tumona. Nej, jag tror inte jag är redo för det, riktigt koll. Nej, men du måste du bli redo för det. Nej, det är haram, man får inte göra så. Men vadå haram? Nej, det är haram. Du är för fan inte muslim, eller? Jo, nej, men alltså... Jo, nej. Jag. Nej, men alltså... Vi känner jag har, många muslimianer. Vad sa du muslimianer? Ja, vad du är. Det heter muslimer, jävla idiot! Vad fan är det? Men det är sån som är från muslimien. Muslimien! Men vadå? Come on now! Hehehe! Ja, fast jag visste det här. Fast jag vet inte, ni sa ni det. Det minns inte jag i sådana fall. Till och med att hoppa av motorcykeln självmant och börja springa därifrån. Han har bara kunnat köra till mig. Jag vet inte, jag kan inte räkna. Det kan väl du göra på dina 12 stycken innan och svingar eller? Vad spelar det för roll? Det springer av vad jag säger. Ni kommer bara göra någonting ändå. Men jag höll ju avstånd. Nej, vi ringer du short. Jag har redan skickat en anonym Är ni på väg upp till Paleto? Vi är på väg. De kommer avrätta han på stranden nu, de ska fyra stycken. Vi har fyra enheter, vi är på väg. Jag snälla skynda. Yes, ta det runt, vi är på väg, okej? Vi har fortsatt håll. Varför är han död? Vad hänt? Han är inte död. På käften bara ta han. Ass... Nej. Aj. Tyst ni! Double kill. Double. Händer någonting. Men... Jävlar. Aj! Oh. Nu ser vi inte vidare här. Jävlar vilket stök. Men ringde va? Va?
Hjälp! Hjälp! Lås upp! Hjälp! Jäveln! På honom! Hjälp! Aj! Jag ger mig inte! Jäveln! Jag ger mig inte, Michael! Hemorrojd, röd, sorbi, sista. Mm. SMS. Abo. Vad kollar du på? Ja, det är Filip. Jävlar vad saker jag har. Nu blir jag kidnappad och mördad. Nej, bro, jag vill inte ens. Nej, jag vill inte vara gissla idag, grabbar. Kan vi ta det sen någon annan gång? Vi tänkte råna dig, men... Ja, vi tänkte råna mig sen vi fick skuldkänsla. Ja, jag orkar inte. Alltså, Wanda, jag har ingenting. Vet jag har... du vad? Ja, men vet du vad? Det är samma. Upp med händerna. Here you have your money. Det är ett rån. This is a robbery. Jo, jag är den utan idag. Bro, varför tar du på dig mask, Francis? En para. Hade han något roligt på sig? Nu är han här också. Kul. Hjälp! De rådde mig! Hjälp! Hjälp! Stå still! Ta dem! De rådde mig precis! Ta dem! Man hörde Francis hatar oss. Till och med han fick skuldkänslor av att råna. Ska vi kika lite? Vi har ju då ingotten som vi har vad sett. Vad heter du? Va? Raven Octane. Raven Octane. Alltså. Oh. Jag har krafter och allting alltså. Helt ärligt alltså. Så vattenkrafter, luftkrafter och allting. Alltså. Vem Niklas? Yoruba. Jag vet inte vem det är. Det är inte våran Niklas. Våran Niklas. Oh. Nej, inte jag. Jävla vad mörk och bestant kuk du har. Eller röst. Our Egyptian king, Mo Salah, the Egyptian king. Salah, nu åker de efter oss, nu måste du ta två snabba svängar, alltså omedelbart. Två snabba. Here you have your money. Ja, smart, bra, det var bra kalkylerat. Hör du, han bara... Nej, de var efter. Han hittade oss, Ring Shorta, omedelbums. Ja. Nej, om du hinner nu så tar du en snabb så är du borta igen. Han krokar, han kommer lite ut här. Han kommer nu, ta en snabb! Ja, nu är vi borta tror jag. Ja, nu är vi faktiskt borta. Nej, han! Vänster! Nu, det här är bra, så vänster igen. Wow! Sluta! Vad fan håller ni på med, mannen? Sluta! Hallå, mannen! Abo, mannen! Åsna, mannen! Nej, bilen är kutt mot, mannen. Ja, kan du betala för våran lagning, kan vännen? Kan du betala? Ni gick sönder. Hej där, jävla då. Vadå här? Men hallå, kan du ringa Berger då så? Alltså... Jag är bara smart. Here you have your money. Det är om man inte är lättkränkt. Hello friends! Va? Nej, precis. Brisbane 1, han pratar med Nyman. Hej, jag vill bara rapportera att min bror blev precis nedskallad inne på Bennys. Det är 4 stycken rödklädda individer här och de har tillhyggen på ryggen. Så jag misstänker att det kommer bli någon slags misshandel här snart mot min bror. De har omringat honom. Jag skickar en enhet. Tack så mycket. Nej. Hej. Ja, men du, jag måste... Och just nu, okej. Försvinn härifrån. Aj! Aj, sluta vännen! Sluta! Nej, men inte mig, din jävla fetknopp, Chirat. Kan inte hålla på att slå! Jävla
Ringer man in. Sluta slå, sluta slå, sluta slå. Snälla sluta slå. Sluta. Sluta, aj. Sluta. Aj, sluta. Lägg av. Sluta. Lägg av. Aj. Jävla f***a. Aj. Kom igen. Vänta, jag måste spela skada nu så jag får hjälp först. Åh! Yeah, Ave Maria! Ja, men du har fått en... Ska ni sluta bråka då så slipper vi komma ner här? Ja, men det är ju er arbete. Varför klagar du? Du ansökte till sjukvården för att arbeta och sen när du får arbete så klagar du. Du har ingen haka. Jag ska fan boxa dig på en kärring. Jaha! Nej, förlåt! Förlåt! De har Tourettes ringade. Jo, jag vet! Men vi måste... Kan du bara ge mig en jävla isbåse? Ja, du har ju fått den isbåsen. Jag har jobbat bra och hjälpt dig liksom. Vad mer begär du? Men kan du sluta? Jag vet att du har bara inte kunnat gå. Alltså det här är som, det här är som en riktig gatekeeper. Man vill bara hoppa igen fot i hans huvud. Oj. Alltså du fan, du har damp idag. Den här är bara fett snabb jämfört med min, den andra. Dante! Hej, ja, kör grabbar. Men hur fan kör ni som grabbar? Ja, vi har fått en ny bil. Den går lite snabbare än våran förra. Dante. Ja, så. Släppa varsin ispåse. Kan du lägga en ispåse på våran huvud innan vi runkar av dig? Men grabbar, kom. Ja. Kom. Ja, perfekt. In på här. In här. Vi ska bara in. Nej, alltså dra åt helvete alltså! Låt mig vara! Nej, men reser du det han där? Kan du bara boxa mig i ansiktet, snälla? Gör nej, kom nu! Jo, bara nej, gör det. Alltså, bara gör det. Nej! Nej, men snälla nu! Alltså, vad fan? Vad gör du? Jag slant. Nu måste han faktiskt få vård. Aj! Det är på kyrkan. Oh, yeah. Alltså, ja. Jajamän. Åh nej, tänk Dante om du skulle dra ner mina brallor och suga av mig nu. Jag ligger. Nej, kommer inte hända, grabbar. Nej. Ja, ja. Sådär. Ah. Nej, förlåt! Men vad fan, nej! Aj, nej, förlåt! Du frisparkar Dante i huvudet! Dante, är det okej? Ja, du, det är lugnt. Dante, för in en PVK i bajbryggan på mig. Nej, det är... Du ligger, jävlar! Det... Nej. Vad heter serumet i The Boys? Hjälp mig. Jag vet inte. Hjälp mig fort, den som gör det får 100 kronor. Compound V, så var det. Compound V. Hur fan visste du det? För jag bara kom på det. Det låg begravt i en järnbalk. Jaha, oh, fy fan. Jaha. Vadå, aha? Varför säger du aha? Nej, nej. Du fuskar. Vad säger du aha för? Ja, vad du grabbar. Herregud. Jag älskar att slurpa en b***a. Ja, vilka b***a brukar du slurpa då? B***a brukar slurpa! Lugn nu! Vilka b***a brukar slurpa! Vad fan händer här nu? Actually! Lugn nu, ja. Lugn nu grabbar. Lugn. Du vet inte vad du gett in på varenda gång nu. Du, vad heter du? Vad heter du fort? Upp och hoppa, ligg inte och dra dig. Hon kommer att hålla dig i blåkarslorta. Blåkarslorta? Ja, 3, 2, 1. Där kommer han bära mig. Så. Jag kollade det. Bara älskar dig, Dante, vet du det. Wallahi. Så, varsågoda. Kolla det här. Då slår han! Slagsmål! Det här! Jävlar! Sjukvård till poliskom. Han behöver hjälp här nu. Hallå? Lukas Lota? Vad fan händer? De körde över Dante också. Dante är coola. Dante är död. Ja, men jaha. Vad är Dante? Hur mår han? Står där inne. Han har en kron eller Johan. Vem är det? Han står där. Vad är det för vittnesuppgifter? De täcker mig. Jag vill bara lägga till att gärningsmannen hade ett tillbyte. Ja, han fått tog mina pengar då, Pablo.
Han tog mina kontanter hörde jag. Men låt han få dig! Nej, för jag vill ha mina pengar! Men varför går du på guide då? Hur mycket pengar hade du? Nej, jag undrar om det är om han har sett den här killen som du beskrev. Han med så här konstig så här skäggutväxt. Hittar du något? Hittar du? Två dyrkar. Ja. Två kofot och en väska. Jag hann inte kolla på bagaget, det var fett mycket folk där. Ja, men vänt tillbaka, vi ska vara giriga nu. Släpp mig här, stå redo på standby. Jag står precis. Vems bil är det då? Vem Gibbs Owen? Flytta på dig, flytta på dig, flytta på dig. Vem Gibbs Owen? Oj, vad händer här, Stressigt som fan alltså. Oh shit! Gibbs you armor. Köft. Ge för fan ett liv där. Oj, vad gör jag? Där, jag baxar sin telefon! Nu drar vi! Det är så coolare f***unge! Det är så coolare f***unge! Fuck, där rök dörren, jag menar Queen. Vad gör ni då? Gibbs. Ja. Ja, men jag sprang hem till den. Varför står han bara där? Jobbar han då? Vad gör han? Hej, Nicole! Så flink dina bågar är som att en hund har legat och sovit på den i TV-kanalen. Finns det något? Vad är det på jävla för samling? Vad är det för samling? Jag vet inte. Det är Jori. Skrev det upp på mig? Jag vet inte. Vad är det för på jävla? Det är jaktväska, de är skitdyra. Hopp ut och ta det strovigt. Här tar du den, Amina. Vad kan man sälja de här? Det är han ju. Vad vill han? Grabbar, jag har fått väldigt mycket saker från min bil, va? Och vad fan har vi med det att göra? Ja, inte vet jag, men ni stod och rotar om andra bilarna så. Nej. Det var den bilen var olåst. Fan vill du? Ja, jag skulle vilja tillbaka mina grejer så slipper vi ha något sånt här i framtiden. Framför. Jag kollar igenom era grabbar. Ja. Men ändå lite, alltså ändå inte, men alltså jag har ju inte någonting. Fan. Ja. Oh, I hear you. Varför är han bara aggressiv i papin hos? Va? Ja, sök igenom då, kom igen då! Ta då! Nej, men alltså, så. Men nu slut, ni slår men, inte! Nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Lägg ner Albin! Sluta Albin, sluta! Alltså att han tål, helt ärligt. Vi har inte din sak. Jag kollar bilen också, eller? Ja, kolla bilen. Aj! Ja. Ah! Wow! Jesus, grabbar! Åh, oh, det är lugnt. Hur gick det? Fan, du bör åka till sjukhuset, grabbar. Ja, oh, ska jag göra det? Ja, skynda dig vi måste till sjukhuset, brorsan. Mattias Alvén, inte det polisen? Jo. Det är det. Fast inte hans kniv, den är utfärdad utav, eller? Nej, utfärdad till. Oh, that's crazy. Yep, that's crazy. Nu dör vi. Varför hade hon den dock? Gibbs Owen. Att stå där inne annat än Kron eller Johan. Han är för fan efterlyst. Ursäkta. Ja? Jag ska erkänna till ett brott. Okej. Okay. Och samt vill jag anmäla också. Jag vet inte, jag såg i Vilse-appen att Mattias Alvén är efterlyst. Ja.
Var det något speciellt du tänkte på? Ja, bilen som står parkerad, den ljusblå där uppe. Jag kollade i handsfacket, den, och i den handsfacket så låg den här kniven med inristat Mattias Alvén på. Men vad gjorde du inne i bilen? Ja, det var därför jag ville erkänna till brott. Jag hoppade in i bilen, jag trodde att det var min, men det var inte min. Och så kollade jag handsfacket för att jag behövde min, okay. Jag behövde min astmamedicin. Men är bilen olåst, Kamika? Tog du upp? Bröt upp den? Ja, nej, den är olåst. Tog du upp den? Den är skitbra, olåst. Tack, tack. Spring till biluthyrningen, för jag ska sälja en väska där nu, men jag tror att jag kommer bli robbad där, mannen. Ja, men jag kommer då, mannen, jag är där nu, mannen. Det står en maskerad man här. Står han mer maskerad? Är det du som ska göra den här affären? Köpa väska, fråga dig. Ska du köpa väska? Ska du köpa viskart? Jag vände om och ställde mot väggen så får jag söka igenom dig för att se om du har några tilläggen. Hej, det är den här väskan. Får jag testa hålla den? Testa hålla den? Får jag bara testa hålla i den lite? Det är 10 platser i den. Men får jag testa? Vad är problemet? Nej, du får inte testa den. Jag vill ha pengarna först. 1,5 delar på 2, vad är det? 750. Ja, du får 750 swish. Så okay. Gör du med väskan. Så får jag testa den, så får du 750 igen. Okej, okay, ja. Fair enough. Låter det bra? Fair enough. Ja, då så. Ska jag testa den bara? Får jag testa jogga med den? Va? Oh, jag antar det. Bara lite, jag tycker. Okej. Vänta. Ja, den var bra, Brysch. Ska få 750 till. Ja, men det kan jag bara vänta. Va? Vad fan rullar du på med? T-sked. Vadå? T-sked. Det var en enkel, bara en lös. Alltså. Vad fan är det? Okej, men vi åker nu då. Ja, vi åker nu. Tack för hjälpen, tack för affären. Vi säljer mer billiga saker om du vill ha tag i det. Take me. Simon Sharp. Vänta. You have your money. Det är ju han med gasmasken i Bennys. Ja. Hela Bennys står och kollar. Jag vet inte hur man öppnar. Vad är det Bennys? Ja. Kan du öppna bagaget och hitta den? Jag tror det är väl jaktammunition, är det inte det? Hej. Har ni varit i min bil? Ja. Varför då? Det är inte jag. Eller var det din bil? Ja, det är min bil. Ja, okej. Jag fick nämligen ett sms om att jag skulle hämta ammunition i en bagagelucka. Nej. Okej, ja, då är det här din då. Oj, hur gick det? Vad hände? De kör som idioter alltså. Kan ni förklara för mig vad ni gör i min bil och rotar? I din bil och rotar? Ja, utanför sjukhuset, GTT. Ja, jag fick ett sms utav en person som sa att om du går till sjukhuset och hämtar ammunitionen som ligger i bagaget så får du 500 kronor och levererar det till torget. Så jag gick dit, öppnade upp bagaget som var på den röda bilen, den var öppen, tog ammunitionen och utspringades kommer en kvinna och säger vad gör ni för någonting? Och då sa jag vadå, är det här din bil? Och då sa hon ja, det är min bil. Och då sa jag jaha, är det inte du som har smsat mig? Och då sa hon nej. Och då sa jag okej, förlåt. Och så gav jag tillbaka ammunitionen. Jag trodde det var, jag fick en mission. Ja, för annars, jag måste polisa med den om det är någon annan som fattas, det vet du. Du kan söka igenom mig om du inte tror mig och kolla igenom min bil. Ja, det var jag, det. Jag litar på det, Kamik. Det var det. Men vi visste inte att det var din, jag svär. Nej. Men fan, rota inte en massa bilar. Vi visste inte det var din. Vi visste inte att det nej, var din. Nej, jag vet. Men vi vill inte bli bannlyst här. Nej, det förstår jag också. Jag vill så gärna bara jobba här. Ja, men det känns så bra att vara friend med dem igen. Det kommer jag se till att lösa. Åh gud! Gud. Det känns så himla bra att vara friend med dem igen. Ja, jag ska se till att vi är bannlysta i natt. Vänta bara du. Åh jävlar. Hur gick det? Hur gick det? Vi tappar greppet. Men alltså. Hallå, hur gick det? Hur gick det, vänner?
Är ni dumma i huvudet på riktigt eller? Har jag måste släppt ut det nu igen? Hej Astrid! Hur mår ni? Vi får höra sen Astrid. Bara rakt in nu. Du är inte man om du inte gör det. Bara rakt in nu för att det irriterar henne extra mycket. Ja, så står hon utanför bilen så dör. Sorry Astrid. Nu. Oj! Ja. Oj! Oj! Så jävla idiot. Hur gick det? Det var Kristoffer Gullet på hacke. Ja, Kristoffer Gullet. Men vad kör du? Kör du krockbilar eller vad som händer? Jag vet inte, jag bara tar... Det bara tar tag i mig. William, vi kommer behöva råna dig här. Varför? Jag behöver pengar. Kan du ta upp händerna eller så misshandlar vi ihjäl dig istället? Nej, du kan få pengar istället. Nej, ta upp händerna eller så misshandlar vi lite döds. Jag ska bara kolla, har du inte mindre 500 kronor då? Vad gör ni för dåligt? Ja, förlåt William att vi rånade dig. Vi ska aldrig göra det igen. Nej, jag vill inte bli rånad. Jag tycker det är läskigt. Hej friends! Nej, kör, han är där borta. Nej. Friends, får jag åka med? Alltså, okej. Nej, förlåt! Förlåt! Du rör inte de här, nej, jag ska inte, förlåt. Kom hit med dig. Sluta! Alltså, aj! Jag är så jävla trött på de här jävla idioterna. Aj! Jävlar! Nu är det jävla gubbjävel. Aj! Så, förlåt. Jag ska inte göra mer. Jag backar. Alltså, din man... Kör över här, Melina. Kör över. Förlåt. Oj, förlåt! Förlåt. Jag lämnar tillbaka den! Hjälp, brorsan! Hallå, sluta slå! Brorsan, hjälp! Sluta! Lås upp den! Fel bil! Kör! Nej, jag har fett ont nu, för ni slog på mig. Vänta. Förlåt. Alltså, en gång till! Sluta! Nej. Jag kommer fan dunka ner i alltså. Sluta! Backa undan lite, är du snäll. Nej! Sluta. Alltså, din mamma. Sluta. Förlåt. Eller ett in, för fan. Hur går det med dig? Alltså, det... Nej, det är inte brorsan. Nej. Tag team. Förlåt, hur går det med dig? Går det bra, vännen? Går det bra? Nu är ni bara inte 8 stycken. Ja, exakt. Hur går det med dig? Går det bra, vännen? Kommona! Går det bra, vännen? Där, GG. Get wrecked. Vad fan ska du ringa, jävla äckel? Så. KO bara. Där. Så. Så. Ja. Exakt. Kolla här fiken. Ja, kolla fiken på. Nu, jag drar så länge förberedde bilen. Det var en hämndaktion ifrån bröderna Johan. Tog hon det i sjukvården? Nej! Hon tog sjukvården! Ja. Nej! Hon tog Dante medan jag sökte igenom! På riktigt? Ja! Såg ni? På riktigt? Ja! Ja, det blir Mallorca för henne! Hon var 6 meter ifrån! Don't forget to subscribe. Don't forget.